Silas in i mål. Silas ska nicka undan bollen, men han nickar den in i egen målbur. Aj, aj, aj. Nickas undan där. Farligt, 2-0. 2-0 är inte inhoppare. Ja, så där glad kan man alltså bli Dalkurd när de gör mål. Trots att de har vunnit serien överlägset. Slut. Då ser jag att inte beträda planen.